Okej, nu är jag nu på den här härliga mässan. Här bakom så kan ni ju se det här schampot som jag har pratat om så mycket. Jag vet inte om ni hör mig, det är väldigt, väldigt mycket folk här. Men det är i alla fall det här Nutriol 2019. Ja, och det har jag ju nu och jag är jättenöjd med det. Nu fastnade örhänget också. Och sen har jag skannat mig. Jajamän! Och vet ni vad? Jag fick ett otroligt resultat. Jag är jättenöjd med det här resultatet. Jag fick 48 000. Alltså, jag började på, jag tror det var ungefär 32 någonting. Och sen nästa gång jag skannade mig, då hade jag redan ätit de här Lifehack och Omega 3. Några månader. Då sen så skannade jag mig igen och då hade jag 35 000. Och nu idag den 9 november 2019 så skannade jag mig och har alltså 48 000. Och jag heter Provi och min mage mår bra. Det här är alltså helt pur ärlig reklam. För det är precis så här det är. Det är inget hokus pokus, utan jag är verkligen helt ärlig och jättelycklig. Dels för att jag också fick höra att min pappa mår bättre och ska åka hem snart. Så att jag är liksom så här, salig över det här. Det är fantastiskt. In a magic way, whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul. You have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you. Silhouette in the moonlight shine.